får det något typ känsligt för dem. Det är bättre att sitta och bläddra lite tidningar. Absolut, cykel är en grej. Filmen går ju, Jack, eller? Så. Kan Mikael, du kan sitta och läsa det lite. Ja, jag får sitta här. Det är ju ganska bra uppvärmning för spelningen att läsa blada. Vi ska faktiskt om ett par dagar intervjua Lin Lindfors som också ska vara med nästa gång. Och också ska du bli henne. Ja. Vi vill verkligen, alltså du har ju fattat jävligt om vi ska liksom 5 år, som du sa, jag tänkte bara 3 år, men nu har du sagt 5 år. Ja. Så 5 år ska vi redan blockera hela utrymmet. Vi kör jävla smart. Ja, men vad kul då. Ja, vi har fått mycket fantastiskt tid där. Men nu ser vi ut snabbt.